Tack så mycket för att ni ville komma och lyssna. Mitt namn är Mattias Martinsson. Jag är en av grundarna och idag förvaltningschef på Tunna Fonder. Vi har sedan jag och Johan Elmqvist, som sitter längst bak i lokalen, startade bolaget växt från två anställda till 15 anställda på lite mer än fyra år. Vi har startat kontor i, på ett så konstigt ställe som Karachi i Pakistan, där vi då har sex stycken heltidsanställda analytiker. Totalt 15 idag. Vårt förvaltade kapital har stadigt ökat och uppgår idag till ungefär 2 miljarder kronor. Ungefär hälften av de pengarna är i en fond som vi startade, vår första fond faktiskt, för drygt fyra år sedan. Tundra Pakistanfond. Bakom den här historien finns ett, för min del, nästa år är det mitt 20 år som jag håller på med tillväxtmarknader och frontermarknader. skulle en del kalla det. Och en lång resa från att som 23-åring börjat med den ryska aktiemarknaden i mitten på 90-talet, introducera den till svenska investerare, vilket länge var en väldigt, väldigt bra idé, till att så småningom efter kriser i olika turer landa att hitta den pakistanska aktiemarknaden 2005. Och första gången jag besökte Pakistan var 2008 och det var två veckor efter att Benazir Bhutto, eh, tragiskt nog, mördades. Och jag kom till ett land där jag faktiskt fortfarande på något sätt förväntade mig eh, kameler på gatan och grusvägar och att ingenting riktigt skulle fungera. Till att hitta ett land med 200 miljoner människor, eh, med de bästa företagsledare jag någonsin eh, stött på. Bolag som funnits i 50-60 år, en likvid aktiemarknad eh, och en en känsla för bolagsstyrning som jag faktiskt aldrig stött på på någon annan tillväxtmarknad som jag arbetat med. När vi 2010 bestämde oss för att vi borde starta en tillväxtmarknads och frontermarknadsspecialist så var mitt enda krav egentligen att jag skulle få starta den där Pakistanfonden som, som jag ville. Och på den tiden, trots att det här är världens sjätte största land, så fanns det faktiskt inte en enda Pakistanfond som förvaltades utanför Pakistan. Så vi kom där hösten 2011, väldigt, väldigt håsade på vår idé. Aktiemarknaden var på 12 års, volymerna på aktiemarknaden var på tolv års lägsta. Det var sex månader efter att man hade hittat Osama bin Laden i Pakistan. Och värderingarna var superlåga. Vi var otroligt håsade på att det här skulle verkligen liksom bli en, en bra startpunkt för fonden. Och vi konstaterade efter ett tiotal möten att vi kommer inte få en enda krona. Vi kommer att få en enda investerare som, som tror på den här idén. Så vi fick stoppa in våra egna pengar. Och en månad in i fondlanseringen så bombar USA ett, en pakistansk militärbås och fonden stänger året ner 12 procent. Som tur var, var det bara vi som hade förlorat pengar fram till dess. Sen kom 2012. Aktiemarknaden började röra sig lite grann uppåt på skatteunderlättnader för investerare. Dagens Nyheter skrev en artikel om de absolut mest konstiga fonderna man kunde investera i, i det svenska pensionssystemet. Och det allra, allra konstigaste man kunde hitta var en Pakistanfond. Så vi fick framsidan på en jättestor artikel, investera pensionen i Pakistan, och vi fick helt plötsligt in 300 miljoner kronor på två månader. Så att när 2012 skrevs till ända, så hade svenska småsparare det året i Pakistans finansmarknadshistoria där flödena blev positiva igen, där utlänningar satte in mer pengar än vad de tog ut, så stod svenska småsparare faktiskt för två tredjedelar. Och de gjorde alla en väldigt, väldigt bra affär. Så att från de här hånskatten och hånlenen och faktiskt folk som tyckte synd om oss eller blev arga på oss, så slutade det med att 2012 var Tundra pakistan från en av de tio bästa fonderna i det svenska pensionssystemet. 2013 var det en av de tio bästa fonderna i pensionssystemet och 2014 var det en av de tio bästa fonderna i pensionssystemet. Och den jag kan känna för mig personligen, som är liksom en aktienörd sedan 10 års ålder, så tyckte jag 2014, när vi faktiskt blev nominerade som Årets aktiefond av privata affärer, bland de sex slutkandidaterna. Det här priset som normalt sett alltid går till någon svensk småbolagsfond med ett namn som vi alla känner till sedan 25 år tillbaka. Där fanns Bland alla de här svenska småbolagsfonderna så fanns det 100 Pakistanfond vilket jag för mig känner som den första gången av riktig, riktig acceptans av, av svenska investerare. Um, vi håller alltså på. håller Pakistan tycker jag det är ett bra, ett bra sätt att starta det hela. Vi håller på med frontiermarknader, eh, gränsmarknader, nybyggarländer... Vad man nu vill kalla det. Men vad är det här? för någonting egentligen någonting eh, Som vi ser det så är världen uppdelad egentligen i i-länder e och Det det är det gamla sättet att kalla det på. E länderna utvecklade marknader, det är cirka 60 länder som har nått ett visst ekonomiskt välstånd, cirka 200 000 då, eh, kronor i BNP per capita år. Resten av länderna är u -länder. och I u-länderna hittar du både Emerging Markets, tillväxtmarknader och Frontier Markets, eh, som vi håller på med. Och den enda skillnaden mellan Emerging Markets och Frontier Markets det är i termer av hur aktiemarknaden fungerar. Hur enkelt är det att köpa och, gå, köpa och sälja och få tillbaka dina pengar? Om det är svårt eller att det inte finns tillräckligt många bolag att investera i, eller att det inte finns tillräckligt mycket kunskap på marknaden, då hamnar man i den kategorin där vi håller till i frontier markets. Men ekonomiskt sett kan det vara länder att en frontier market kan vara, kan vara rikare än en emerging market. Så. Utan det är bara precis hur svåra är aktiemarknaden och hur lätt är det att investera som investerare? För att förenkla det här ytterligare så brukar jag säga att vi har sex när man ser det vi håller på med så kan man se sex länder framför sig. För Det är de absolut viktigaste för oss i nuläget. Nigeria, Kenya, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Vietnam. Bara i de här länderna finns det cirka 700 miljoner människor. Och de har alla ungefär samma drivkrafter för framtiden. Och varför är nu de här länderna intressanta. Varför ska man ens bry sig? Jag menar för de flesta är det, här bara, det är bara udda namn helt enkelt. Vi säger att det finns fyra huvudargument. Det första utländska direktinvesteringar. Vi säger att och vi tror att Kinas roll i omvärlden har förändrats lite grann. Kina vill inte längre vara den lägsta kostnaden för, för produktion i världen. Kina vill bli en ekonomisk stormakt. Vad gör Kina istället? Jo, Kina investerar i Afrika, största direktinvesteringen de senaste 10 åren. Nyligen skrev man på ett kontrakt med Pakistan, som kallas China-Pakistan Economic Corridor, där man förbinder västra Kina, som är precis på gränsen till Pakistan, ner till sydvästra Pakistan, hamnen i Gwadar i Balochistan och därmed så har man fyra gånger närmare till världsmarknaden än vad man tidigare hade när allting gick från östra Kina. Vietnam, som exempel, har idag lönekostnader som en tredjedel till hälften av Kina. Och då säger vi att vi tror att för framtida investeringar i den här globaliseringsprocessen, där allting handlar om att göra billigare och billigare t-shirts, så tror vi det är dags för ett litet skifte. Vi säger inte att Kina kommer försvinna som viktig tillverkare i världen, men vi säger att nya investeringar tror vi kommer komma framförallt till andra länder. Och det har vi faktiskt sett genom historien. Om ni tänker andra, efter andra världskriget så var det ett asiatiskt land som steg upp på askan och blev en väldigt viktig industrination. Det var Japan efter det Sydkorea. Strax därefter nästan samtidigt Taiwan. Och sen Kina exempel. Men det är faktiskt först de senaste 20 åren som vi har pratat om Kina. Och efter Kina, när de har byggt upp sitt välstånd i sin tur, då flyttas den lägre delen, lågkostnadsproduktionen, flyttas till nya länder. Vi har sett det hur många gånger som helst och det kommer att hända igen och igen. Så att de här länderna som jag räknade upp i början, det är några av de länder som framförallt kommer att gynnas av den processen. När vi ser på det här. Men den här globaliseringen som man talar om, att, menar att vi är, man ska göra allting på det mest effektiva sättet. Så tittar vi för 25 år sedan på teknologisidan, så säger vi att globaliseringen idag är mycket enklare än för 20 år sedan. Och vi brukar använda exemplet när vi startade vårt kontor i Pakistan. Hur hade vi gjort för 25 år sedan? Då hade vi varit tillbaka till telefonboken och försöka boka möten med Pakistans ambassad och så vidare. Jag menar, och sen skulle du resa till Pakistan och hitta rätt myndighet och sen skulle du leta upp ett kontor och så vidare. Den här gången kunde vi bara gå in på Pakistan Board of Investments hemsida och leta upp all information vi behövde, ladda ner de dokument vi behövde, inklusive juridiska rådgivare. Från att vi till styrelsebeslut till vi öppnade dörrarna till kontoret så tog det tre månader. Är du en tillverkningsindustri och du ska tillverka jeans eller t-shirts eller något liknande, då är det ännu bättre idag jämfört med tidigare. En vanlig textilstudent kan gå in och googla sig fram till lägsta produktionskostnader för, för en ny mössa på ett par timmar. Det kunde man inte för 25 år sedan. Så vi ser snart den här processen som vi har sett hända i stort, vi tror snart det kommer gå snabbare. de närmaste 20 åren. Sen är det ju så, Du måste ju arbeta för att kunna tillverka billiga saker. Och ser vi på de här länderna så har du en genomsnittsålder på under 25 år. Och tittar vi på alternativet att tillverka utanför de här länderna så kan vi konstatera att vi i OECD-länderna, Sverige, Europa, Japan och så vidare vår arbetskraft, alltså människor mellan 15 till 64 år, kommer att vara konstant de närmsta 50 åren. Den kommer inte att öka. Vi kommer inte att få mer arbetskraft i våra länder de närmsta 50 åren. Vi mår bättre, vi blir äldre och allt i livet blir bättre för oss. Ja. Men vi kommer inte att vara någon tillverkningshubb i, i våra länder. Det kommer att få ske bland annat i de här länderna. Och förutsättningarna är extra gynnsamma för just de här marknaderna. Sen är det ju så att för att du ska våga investera så måste du på något sätt har någon form av stabilitet. Du måste lita på de länder du investerar i. Det mesta man läser är tidningar ganska, det känns ganska dystert. Då. Men om vi tänker efter och ser hur det såg ut för 25 år sedan. så kan vi konstatera att så mycket bättre det har blivit då. Afrika, 1990 fanns det fyra stycken vad man kunde kalla demokratier. I dag är antalet 17. Det största afrikanska landet, Nigeria, hade sitt första demokratiska maktöverlämnande i maj det här året. Pakistan hade sitt första sedan 1947, ska tilläggas, maktöverlämnande, helt demokratiskt, från en folkvalt parlament till ett annat folkvalt parlament 2013. Vi tror det kanske inte alltid, men världen blir faktiskt hela tiden bättre. Och så kommer vi till det som vi håller på med, det vill säga att investera, och storleken på aktiemarknaden värderingar. Längst där till vänster så ser vi den utvecklade världen mätt som ja, MSI World, skulle man kunna säga. Ett börsvärde på 42 000 miljarder. Vi har cirka strax under en miljard människor som bor i vår del av världen. Längst ut i kanten så har vi fronterade marknader, två miljarder människor totalt sett som inte tillhör vara sig utvecklade marknader eller emerging markets och ett börsvärde som har ungefär 200 gånger upp till, till den utvecklade delen av världen. Vi tror att det här gapet kan komma att minska de närmaste 20 åren. Ser vi på värderingarna så har vi MSCI World, det vill säga världsindex, ligger på ungefär 15 gånger årsvinsten. Många marknader är lite dyrare. Medan frontermarknaden ligger på i dagsläget ungefär 9 gånger årsvinsten. Och ser vi sen till lönsamheten, hur lönsam är bolagen? Så är frontermarknaderna, de bruna staplarna, den högsta stapeln. 15 procents avkastning på eget kapital ungefär. Medan vi har en 11 någonstans på den utvecklade delen av världen. Så de här bolagen går faktiskt ganska bra trots alla negativa rubriker som vi får. Sen tycker jag, som jag i min värld, är det mest, mest intressanta egentligen. Här har jag listat fem aktiemarknader. Jag har tagit några utvecklade marknader. USA, mätt som standarden på 500, Tyskland, DAX-index och Sverige som OMX. Värderingarna högst upp, det är någonstans mellan say, 15 till 20 gånger om vi är snälla mot dem. 15 till 20 gånger årsvinsten. Allra längst till vänster har vi Indien som värderas nu till 20 gånger årsvinsten och är väldigt, väldigt många investerares favorit för tillfället. Till höger om den har vi Pakistan KC100 index som just nu värderas till strax under 10 gånger årsvinsten. Och då kan man tycka, jo, men det är en förklaring till det här. Det är ju faktiskt så att Pakistan är en väldigt mycket mer riskfylld marknad. Och hur har det gått egentligen de senaste tio åren? Och hur har det med valutan egentligen? Jag menar, är det inte en anledning till att vinsterna växer så mycket i valutan? Vi gjorde faktiskt så att vi justerade de här bolagen, som ingår i det de här, 100 bolagen tittade 10 år tillbaka i tiden. Satte de i exakt samma valuta som alla jämförelsemarknader har ovan. Det finns inga valutaeffekter eller någonting i det här. Det vi konstaterar är att Pakistan har de senaste bolagen har de senaste 10 åren årligen växt 14 procent i, i amerikanska dollar räknat. Det är 3 till gånger mer än vår del av världen i OECD-länderna. Det är till, faktiskt till och med bättre än Indien som har växt 11 procent under, under samma tid. Vinstutvecklingen 10 procent jämfört med ja, någonstans mellan 5 7 procent i vår del av världen. Utvecklad del av världen har varit, det har varit ganska bra år för, för börsbolagen. De har effektiviserat och ett lågt ränteläge som har hjälpt dem. Va? I det långa loppet tror vi att du måste växa din omsättning för att, för att i slutändan generera bra vinster till aktieägarna. Din vinstmarginal kan bara gå till en viss nivå. Så att... Och tittar vi tillbaka tio år i tiden så har det varit ganska tuffa år. Vi, har haft, vi hade Asienkrisen, vi hade den här energispiken som var katastrofalt för Pakistan. 25 devalvering 2008 och trots det är genomsnittet under den här perioden som det är. Och då tittar vi framåt med investeringarna från Kina med låga råoljepriser, med ett, en demokratiskt vald regering och en ekonomi som börjar ticka igång. Då tror vi att det här kanske kan fortsätta och kanske till och med bli ännu bättre de närmaste tio åren. Och så ställer vi det värdering till ungefär hälften av vad du hittar på de andra marknaderna. Pakistanfonden startade i oktober 2011 och sedan dess har avkastat ungefär 180 procent. Jag tänkte faktiskt avsluta med att säga några ord om två investeringar som, som vi har gjort och som vi gillar extra mycket i nuläget. Det första är ett, eh, inom pakistanska hälsovårdssektorn. Det kanske inte är liksom det mest uppenbara som man tänker sig, men en av våra absoluta favoritsektorer i nuläget. Det bor som sagt 200 miljoner människor i landet. Du har en stor inflyttning från landsbygden in till städerna. Cirka 4 miljoner människor varje år. Nästan ett halvt Sverige flyttar in till städerna varje år. 2014 spenderade Pakistan 0,3 procent av sin BNP på hälsovård. Jämfört med 9 procent i Sverige. Tittar vi på läkemedelssektorn i Pakistan så är börsvärdet på de noterade bolagen då cirka 20 miljarder kronor. Jämfört med Indien där det är ungefär 50 gånger högre. Och i USA bör vi liksom, det hamnar det liksom utanför, utanför kartan. Här. här har vi investerat i ett bolag vars huvudtillgångar är ett läkemedelsbolag som heter Sörl Det är Pakistans tredje största noterade läkemedelsbolag. Jag, jag man är med att jämföra med USA. Hade det varit i USA så hade det hamnat på 185 plats. tillverkar ganska enkla mediciner, generika läkemedel men menar, som, som används inom menar, de flesta sjukdomar som, som man vanligtvis stöter på. Allt från hjärtmediciner till allergimediciner och så vidare. Sen har man också en konsumentvaruprodukt. Man har sitt eget Vitamin Well, som, som säljer som smör, som en helt ny produkt i Pakistan. De har man inte haft sedan tidigare. Bolaget värderas, ganska hög värdering för vår Pakistan, 18 gånger årsvinsten, men har historiskt växt omsättningen med 18 procent. Det här är svenska kronor, årligen, och vinsten med 33 procent de senaste 7-8 åren. Sen knåren på det här, vi äger 5,6 procent av moderbolaget till Sörl. Och Det bolaget har vi köpt till 50 procent rabatt. 90 procent av deras substansvärde utgörs av det här SIRL och vi har köpt det till 50 procent rabatt. Vi tror att det här... Sektorn som helhet tror vi har goda förutsättningar att växa, fortsätta växa med 15-20 procent om året under en överskådlig framtid. Och vi tycker att vi har kommit in på en väldigt, väldigt attraktiv nivå värderingsmässigt. Det andra bolaget jag tänkte berätta om är från Bangladesh. och är en, tycker jag, en kul historia på alla sätt. Vi var väldigt skeptiska till Bangladesh. Vi tyckte att värderingarna var alldeles för höga i Bangladesh. De största bolagen skulle vi inte röra med tång. Det är 20-25 gånger årsvinsten och de spekulativa lokala investerare. Men så åkte vi dit och träffade två bolag som vi hade blivit lite nyfikna på. Och Det här Active Fine, en, en, ett fantastiskt bolag i våra ögon. Vi träffade grundaren, Mr Rahman, som är på det här kortet längst ner till, till höger. Eh, han var, utbildade sig i USA till kemiingenjör. Eh, började sedan arbeta på stort amerikanskt eh, läkemedelsbolag. Var med i tillverkningsprocessen och såg liksom, hur allting precis tillverkas. hur lite det kostade och vad man sedan sålde produkten för. Så konstaterade han att ja, bullkvarn för det här, det är ju, det är ju risprotein. Vilket Bangladesh är världens största exportör av. Så han slutade åkte hem till Bangladesh, startade upp det här bolaget 2007-2008 och har de senaste sex åren nått en marknadsandel på 10 Han tillverkar så kallade aktiva substanser, det vill säga den verkande substansen i till exempel en huvudvärkstablett. Tagit 10 av marknaden på, på de här åren. Historiskt sett så har bolaget växt över 100 om året. Vi tror att det här bolaget kommer fortsätta kunna växa med 30-40 procent i takt med den takt som, man, som är möjlig för dem att, att öka omfattningen, nya kokkärl och så vidare. Bolaget värderas till 16 gånger årsvinsten och vi äger idag ungefär 3 av bolaget. 10 förlåt, du frågade om hur stor, vad 10 innebar. 10 var av den bangladeshiska marknaden för aktiva substanser. Skulle man summera det här, med det som vi håller på att investera så kan jag säga att när jag började en gång i tiden... Jag, kom från den här, jag, menar, jag hade tänkt att jag skulle hålla på med svenska aktiemarknaden. Eh, håll, på med den, jag menar, med den, håll på med den i tio år. Kommer till de här nya marknaderna och får den här första insynen i hur det ser ut på de här marknaderna. Och för mig kändes det lite grann ungefär som att få hoppa in nästan i en tidsmaskin. Jag menar du har, om man hade gått tillbaka till Sverige och tittade om man hade vetat hur det hade gått i Sverige. Vilka bolag hade du investerat i för 30 år sedan? Eller 50 år sedan? Vilka hade man, vilka idéer skulle man plockat upp? Här får vi en ny chans. Gå ut på gatorna i Stockholm och du kan gå och titta på alla gator och så ser du att alltså, det var bra läge från den där 7-11-butiken och den där klädbutiken. Det var riktigt, riktigt smart av dem att sätta upp den just där. På våra marknader är nästan allt det där än så länge inte gjort. Och vi har möjlighet att åka dit, leta upp de bolagen som vi tror gynnas allra mest av den utveckling som sker där just nu. Så att för mig är det... Jag blir tillsagd att försöka stå stilla under presentationen. Normalt så kan jag inte riktigt det. För de mest spännande möjligheterna som, som jag kan se, det ser vi på plats på våra marknader såväl i Pakistan, Vietnam, Bangladesh, Sri Lanka. Det är en utveckling som kommer att hålla i sig 20-30, kanske ännu längre år. Med det tänkte jag stanna. Så har ni eventuella frågor så är ni jättevälkomna att komma upp till oss. Vi står på plan tre.